Gol Gunnar TV. Simply the best. Det som kom i våras och som många också uppmärksammade i media, det var att när människor tror på Gud så visar det sig att det är själva verket sig själva de tror på och projicerar in sina egna uppfattningar på den gudomlighet de anser sig tilltro. Det finns alltså en konvergens i hjärnaktiviteten när man tänker på sina egna trosuppfattningar och där man tänker på vad man anser att guden säger. Det finns en kongruens, en konvergens mellan de här tolkningarna. Medan däremot om man tänker på andra så har man inte den här aktiviteten i hjärnan. Och det verkar alltså som man projicerar in sin moraliska kompass på guden. Det är de uppfattningar man själv har från början som man tycker att guden ger uttryck för. Och det visar sig med de här hjärnavbildningsmetoderna att om man tänker på sina egna moraluppfattningar och på det som man anser är gudens moraluppfattningar så är det ingen skillnad i hjärnaktiviteten. Medan däremot om man tänker på vad andra har för moraliska uppfattningar så blir det då förändringar i aktiviteten och vad andra bedömer om gudarnas utsagor. Så att religiositeten när det handlar om vad guden anses säga tycks vara en projektion från den egna uppfattningen. Så att religiositeten när det handlar om vad guden anses säga tycks vara en projektion från den egna uppfattningen. Tycks vara en projektion från den egna uppfattningen. Tycks vara en projektion från den egna uppfattningen.